Uppgift 3, diagnos, matematik 2C. Formeln f av x, lika med 160 minus 5x definierar en funktion. Förklara vad det är för skillnad mellan f av 10 och x. då f av x, 10. E, Den största skillnaden kanske är att vad räknar vi? I, e, i f av 10 det betyder att x är lika med 10. Som ni ser här uppe... Här. Ni ser inte den, jag ska peka den. Där, x där, är här nere, är 10. Det betyder att x är lika med 10. Så om man räknar den, då räknar du f av x. Då räknar man f av x. Och f av x är lika med y hela tiden. Den. Så vi räknar y istället, 160 multiplicerar med 5 multiplicerar med 10. Så har vi 160 minus 50, har vi 110. Så det här är värde istället, funktionsvärde. Men däremot är x då f av x är 10, så vi har redan funktion, funktionsvärde som är 10. Alltså f av x är lika med 10 eller y är lika med 10. Så vi har redan funktionsvärde som är 10. Räknar vi då, då räknar vi x. Så istället så, räknar vi, så sätter vi in 10 som en funktionsvärde, 160 minus 5x. Det är den som vi räknar istället. Vi räknar, om det handlar om timmar, så vi räknar hur många timmar så att det blir Nej, förlåt, om det handlar om längden som brinner, brinner eller sånt eh, som blir kortare och kortare så pratar vi om... Eh, oh, hur många timmar är det? Så, timmar, ja, det var timmar pratar vi om. Så om jag har minus, sex, 160, där, minus 160 där så har jag negativ 150. Negativ 5x. Så det vill säga om negativ 5 där, dividerat jag också negativ 5 där. Och om jag ska sudda bort den, så att jag har lika med eh, 30. Om, tre, om x är timmar, så är x timmar. timmar. Här är det, handlar det om 10 timmar. Hur mycket är kvar? Så 110. Men äh, här efter 10, 30 timmar, om det handlar om timmar, så är det bara 10 som är kvar. Det är två olika.